Hej alla och välkommen till madeinsweden.se. Här kommer du kunna kolla en klipp från programmet och självklart klipp som inte har varit med i programmet. Det kan vara filmer från våran vardag, alltså när vi skriver musik eller när vi spelar in i studion eller när vi köper hem pizza. På sajten kommer du också på ett smidigt sätt kunna köpa den musik som vi skriver. Man skulle kunna säga att hela sajten är en manifestation för musik. Exakt, och vi ska försöka komma med så många tips vi bara kan med hur du skriver låtar eller hur du lär dig att producera. Men du kanske redan är en färdig artist eller en färdig låtskrivare. I sådana fall ska du hålla ett öga på madeinsweden.se. Vi kommer inom en kort framtid leta efter dig. Häng ut med de andra här på sidan, tyck till om programmet och filmerna vi laddar upp. Anyway, välkommen till madeinsweden.se. Vroom! Fajt!